tittare och välkomna hit till Peda Söre TV-sändning den 29 februari 1988. Ikväll ska vi bjuda på kommunfullmäktiges sammanträde. Sammanträdet var klockan 19.00, alltså det började för exakt 2 timmar sen. Och vi ska ikväll sända det här sammanträdet bandat. Det var ett ganska kort sammanträde. Det hela klarades av på ungefär 20 minuter, drygt 22 minuter för att vara ganska exakt. Och det var bara 7 egentliga ärenden som avhandlades förutom det sedvanliga val av protokolljusterare och dylikt. Vi har här på Peda Söre TV fått flera önskemål om att vi skulle göra vissa ändringar i de här sändningarna som gäller fullmäktige sammanträden. För att ni tittare har ju inte tillgång till fullmäktiges föredragningslista så att ni kan läsa om de här ärendena. Och vi tänkte därför att vi ikväll ska göra ett experiment så att jag i korthet ska försöka berätta om för er vad fullmäktige ska behandla ikväll. Så vet ni vad det gäller när ni ser det här på bandet. Det första egentliga ärende som fullmäktige behandlar efter att man har valt protokolljusterare så att man väljer en suppleant till skolnämnden på en plats som har blivit ledig och där föreslår kommunstyrelsen att Rolf Blomqvist ska väljas till den här suppleantplatsen som alltså gäller skolnämnden. Efter det här så tar fullmäktige ställning till nya avgifter för socialväsendet. Det är fråga om ganska många avgifter för hela den sociala sektorn. Drygt 20 olika avgifter. Och det här ärendet kommer upp till fullmäktiges behandling varje år. I år alltså gäller det de här avgifterna storlek 1988. Som exempel på de här avgifterna kan man nämna avgifter för hemvårdshjälp, måltidsavgifter vid pensionärshem, dagvårdsavgifter och hyror vid PDS-hem och så vidare. Förhöjningarna är i allmänhet små, cirka 2%, men en del avgifter föreslås inte alls justerade utan det skulle kvarstå oförändrad nivå. Efter det här så behandlar man, ska man välja kommunens ombud till Finlands svenska kommunförbundskongress. Och här blev det en rätt livlig diskussion som ni får se sedan. Finlands svenska kommunförbund håller kongress varje år. Och det är en takorganisation för de svenska och tvåspråkiga kommunerna i Finland. Man kan säga att Finlands svenska kommunförbund är den organisation som försöker bevaka kommunernas intressen och förhandlar med staten i olika frågor och uppträder då som representant för kommunerna. Till kongressen så har medlemskommunerna också möjlighet att inlämna motioner och komma med initiativ. Och den här gången så har Peda Söre kommun fattat beslut om ett sådant initiativ redan vid ett fullmäktige möte för en tid sedan när man beslöt att försöka få igenom en ändring av bestämmelserna så att familjedagvårdare liksom kommunens övriga anställda skulle ha rätt till avlönad tjänstledighet för att vårda sina akut insjuknade barn i hemmet. Det är en rättighet som andra kommunalanställda har, men det där familjedagvårdarna har inte haft den här och ärendet hade aktualiserats genom en motion i fullmäktige och fullmäktige hade beslutat att försöka verka för det här vid kongressen. Styrelsen har föreslagit att man som ombud till den här kongressen skulle utse Boris Renlund, Jean Nyström och Hansa Enqvist. Men vi ska se på det här bandet. Så det kommer om en liten stund så får ni se på de här som jag har redogjort för. Välkomna och förklara sammanträdet öppnat. Börjande med namnupprop. Alsko Håkan, Alstrand Kai, Backlund John, Boström Kai, Eklö Gudrun, Granstub John, Greve Rolf, Gunnell Stig, Julfors Storvall,
Englund Tuula, Höglund Bo Samfred, Höglund Börje, Kas Gustav, Lars Folk Henrik, Lassila Harald, Lillida Lingrid, Lilkvist Peter, Matthews Håkan, Nylund Alvin, Nyman Edvin, Nyström Jan, Pettersson Inger, Portin Kristina, Renlund Boris, Sjöskog Anders, Skriva Selena, Snellman Alf, Sten Helmer, Söderlund Jan Erik, Törnqvist Ösjön, Westerholm Sten, Wikman Harry, Wikström Mona, Sitra Allan, Ösman Bo. Nu kom Wikman Harry. Finns någon av suppleanterna på plats? Sundqvist, Svenfelt eller Matsson? Jaha, Sundqvist finns. Finns Matsson? Ja. Hur många har vi då borta? Finns det någonting att anmärka mot kallelsen? Om inte så finner jag samma till lagenligt sammankallat och med hänsyn till alla närvarande också beslut för. Paragraf 21. Val av två protokollsjusterare. Vem var senast, får vi fråga nu då vi inte har lagt det på listan. Åt vilket håll går det? Det är ditåt. Ska det ditåt? Då är det Wikström och Wikman. Paragraf 22. Vala suppleant i skolnämnden. Här finns förslaget. Diskussion. Avslutad. Inga avvikande förslag. Jag finner då att Rolf Blomqvist har valts till suppleant i skolnämnden och svenska avdelningen. Ärendet slutbehandlat. Sen har vi paragraf 23. Fastställande avgifter för socialservice för 88. Diskussion. Avslutad och enhälligt omfattat av fullmäktige och ärendet slutbehandlat. Paragraf 24. Val av ombud till kommunförbundets kongress. Diskussion. Törnqvist. Herr ordförande. Här kommer kommunen att välja tre representanter till kommunförbundets årliga förbundskongress i Pujo. Och förslaget där lyder från styrelsens sida att Boris Renlund, Jan Nyström och Hans A. Enqvist ska väljas. Och det är bra så långt. Då har det kommit här en sak som de har styrelsen menar att ta initiativ till under kongressen. Upptar ett ärende röra familjedagvårdarnas rätt till avlönad tjänstledighet för vård av egna barn. Här borde vara som en sjuka, ett litet fel, borde vara tre ord till här efter punkten. Så då ställer det frågan en helt annan belysning. Det är ju en uttrycklig kvinnofråga det här. Och samtliga kvinnor i vårt fullmäktigeförsamling att engagera sig i det här, så om vi någon gång ska sända några damer till förbundskongressen, då borde det rimligtvis vara den här gången som det ska sändas. Då har vi i vår församling en dam som har gjort motion i den här frågan och engagera sig och aktualisera den här frågan i Pedersöre kommun, och inte ens hon är vald att vara med i det här tillfället. Utan istället ska tre herrar fara och liksom lite glänsa i hennes fråga. Jag vill därför göra en ändring i den här saken. Jag ser från Pormos sida att Ingrid Liljedahl är föreslagen som suppleant. Och jag tycker rimligtvis att någon av damerna borde komma med den här gången. Så jag vill föreslå då Ingrid Liljedahl höjs upp till ordinarie plats tillsammans med Jan Nyström. Mitt förslag, herr ordförande. Westerholm.
Herr ordförande, med hänvisning till det som föregående talare också anförde som skäl så vill jag säga ungefär detsamma. Men jag föreslår som ordinarie till förbundskongressen Gudrun Eklöf. Mona Wikström. Herr ordförande, jag vill härmed också understöda båda föregående talarna. Jag tycker att vi kan ha råd att sända två kvinnor. Och jag understöder därför både Ingrid Liljedahl och Gudrun Eklöf. Jag tycker att eftersom Gudrun har engagerat sig i den här frågan så kunde hon gott vara med här. För att det är ju hon som har tagit upp det här och jobbat för det. Så därför understöder jag båda förslagen. Nyman. Herr ordförande, jag understöder också förslaget om att kvinnor eller någon kvinna skulle vara med som delegat vid förbundskongressen. Men om vi tänker på sammansättningen i fullmäktige, i sittande fullmäktige idag, så vore det naturligt att det skulle vara två män och en kvinna, såväl bland de ordinarie medlemmarna som bland suppleanterna. Därför så föreslår jag att två män väljes och som damen i fråga då Ingrid Liljedahl. Jag ska ta mig friheten bekanna ordet själv. Det här ljudexperimentet var inte riktigt bra här idag, men jag kan säga det att jag var inte så pick på det när jag föreslogs till det här, så att för att underlätta den här proceduren, jag tror jag inte varit på kommunkongress på, jag vågar inte säga hur när, för det är så pass länge sedan. Men jag avstår gärna min plats så att det underlättar någon det här än. Som sagt var inte pigg då när det här diskuterades. Så att för att underlätta så har ni ett namn bort åtminstone. Nyström. Herr ordförande. Jag var inte närvarande på det styrelsemöten när det här förslaget kom fram, så jag blev lite förvånad när jag såg det här. Men att jag har varit tidigare på kongressen så att jag kan gott och väl avstå, så det här anser jag inte någonting som pockar på att jag ska vara närvarande. Så det är fritt framför fullmäktige ikväll från min sida. Hansa. Ordförande, jag får inte hit för att avsäga mig, utan jag skulle meddela lite fullmäktige till kännedom vad det här går ut på. Denna kongressen, det är bara att diskutera familjedagvårdarnas sjuka barn. Det är förstås en viktig fråga eftersom Pedersöre har den frågan i år. Men det här kongressen är viktig, jag anser åtminstone kommunförbundet, eftersom det är ett av de få tillfällen där fullmäktige ska utse representanter. Det är ju annars styrelsen och nämnderna själva som utser representanter. Tidigare kanske det var fråga om utfärd och rekreation, men här efter så har det nog blivit viktigare tillställningar det här och bör nog fortsätta att bli det. Vi måste också se den här kongressen lite ur kommunens egoistiska synpunkt på det viset att vi börjar snart bli tur att få representation i förbundsstyrelsen, åtminstone bör vara det. Och för den skull så anser jag att det bör vara folk där som har kontakter och som är kunniga i underhandlingar och kompromisser till alla håll, så att säga. Och en gammal god regel i vår kommun har varit den att fullmäktige utser en ledamot, eller ska jag säga, fullmäktige utser ju alla, men att en ledamot har representerat fullmäktige, en har representerat styrelsen och en har representerat tjänstemanna. Kåren. Jag kan också berätta och det till kännedom här att förutom motionerna, man vet ju inte vilka motioner som kommer, så kommer huvudtema på årets kongress att vara effektivitet och ledarskap i kommunalförvaltningen. Det är framförallt den nya mål- och resultatledarskapet som ska diskuteras. Och samtidigt kommer en stor fråga igen att vara
kommunförbundets ställning. Nämligen det kommer att diskuteras och kommer motioner om att kommunförbundet skulle sammanslås med stadsförbundet och kommunalislito. Det här är en stor ödesfråga för oss svenska kommuner och det här bör då också då grundligt sätta, eller representanterna bör då grundligt sätta sig in i denna frågan och kunna ta ställning på kongressen. Det här är ett fullmäktigt kännedom förrän ni skrider till val. Herr ordförande, jag kan inte låta bli att kommentera det här sista anförandet. Enligt det så framkom det att då inte alla fullmäktige ledamöter skulle vara av lika värde att representera kommunen, det kan jag inte godkänna. Det är alldeles självklart att vi som väljer det här fullmäktige, det är de som ska representera Beresöre, så har samma möjligheter att föra kommunens talan oberoende av vilka det är. Så jag kan inte omfatta den insinuation som här kom till uttryck. Är diskussionen avslutad? Och det var alltså den diskussionen. Det följande gång vi startar bandet så får ni se vad fullmäktige beslöt. Efter det här ärendet behandlar fullmäktige ytterligare fyra ärenden. Först behandlar man frågan om Sandsund Företagscenter AB. Det är frågan om att grunda ett aktiebolag för att bygga en industrihall i Sandsund. Och med i det här aktiebolaget skulle Andelsbankerna vara tillsammans med Norrlig AB och bröderna Häggblom och Pedersöre kommun förstås. Och det här aktiebolaget skulle hyra ut hallutrymmen åt olika industrier. Aktiekapitalet är 400 000 mark och Pedersöre kommuns andel här skulle bli 54 000 mark. Men den andelen så skulle erläggas genom att skänka tomt mark för det här ändamålet. Och det här föreslår alltså styrelsen för fullmäktige. Sedan behandlar man ett avtal om underhåll av enskilda vägar. Det är egentligen bara frågan om en liten ändring i ett avtal som har gällt mycket länge. Ändringen gäller omändring av formerna för redovisning av statsbidraget som kommunen redan efter har hand om och väglagen får på det viset enklare. Sen som tredje ärende efter det här avbrottet så kommer då en fråga om en motion om narkostandvård. Det är en motion som har inlämnats till fullmäktige om att utvecklingsstörda på hälsovårdscentralens försorg skulle få narkostandvård när så behövs. Och till det här så har hälsovårdscentralen svarat att man har tagit upp pengar i budgeten och avser att sätta igång med den här verksamheten om staten godkänner det för statsbidrag och besked. Här så tror det man få ganska snart. Det här föreslår då kommunstyrelsen att fullmäktige ska nöja sig med i det här skedet. Och slutligen så behandlar fullmäktige en motion som gäller vägskyltningen. I den här motionen så har man föreslagit att kommunens vapen då ska uppsättas vid alla kommungränserna vid de här skyltarna. Och kommunstyrelsen meddelar då att tekniska kansliet har fått i uppdrag att ombesörja det här och föreslår att fullmäktige nöjer sig därmed. Men vi ska alltså se på resten av det här bandet. Först kommer nu då det här beslutet som gäller de här ombuden till kongressen. Sedan kommer de här fyra andra ärendena. Då må jag med inte tro allt för stor smärta, tvärtom, har sagt oss det här hedersuppdraget, så tycker jag att vi har ju tre förslag. Det är Hans A. Enqvist och det är
Ingrid Liljedahl och det är Gudrun Eklöf och dessa torde väljas. Kan vi enas om detta? Torde enas. Kan ni nu komma med förslag till suppleanter då? För det ska då åtminstone en suppleant ska istället. Julfors. Annan avsagt sen nu så tycker jag nu ska vi hitta på någon annan nu. Lite mera idéer har ni nog. Jag skulle föreslå att jag egenmäktigt nu och föreslå Allan Sittra, för jag ser ingen SEBO på den här listan. Torde väljas. Och ärendet slutbehandlat. Paragraf 25, grundande av Samsung Företagscenter AB, diskussion. Nyman. Först och främst så vill jag understöda styrelsens förslag till detta beslut. Det är ju på det sättet så att under en lång följd av år, ända sedan 1966, så har kommunen på ett eller annat sätt understödandet av de här industrihallarna. Det var först då Nautor som byggdes. Vi har byggt några hallar till och vi har gått i stora borgen för dem och sedan då kött vår näringsfråga på det sättet. I det här fallet nu som föreligger, så tycker jag att det allra förmånligaste för kommunen att få en ny stor hall endast på det sättet att vi ställer tomtmarken till förfogande och får aktier för värdet av denna. Så jag tycker att det här är ett mycket, mycket gott förslag. Nu skulle det ha kunnat framgå här hur stor denna hall blir och hur många anställda eventuellt som kan komma dit. Men jag förstår att av praktiska skäl så går det inte att få fram de uppgifterna i detta skede. Men förslaget är mycket gott. Jag tror nog att vår näringsombudsman Christer Asfors kan ge oss en kort, ska vi säga, redogörelse för hur det här går upp. Och han sitter här bakom, så jag ger ordet till dig. Varsågod. Herr ordförande, jag tror jag berättar inte om bakgrunden till det här, för det finns ju här i den här beredningen. Om det här utrymmen så hade hela tiden kommit till flera företag och nu senast idag är det två företag som ville komma med i det här. Så att idag så är vi upp i totalt 10 företag. Vad det gäller kvadraterna så är vi nu på ett antal av 1300 kvadratmeter. Så att ungefär i det här rummen kommer vi att hamna så småningom. Om vi berättar lite vidare om de här planerna, så ifall allt går som planerat så har vi räknat med en byggstart redan i april. För flera av de här företagen så har väldigt stora behov att komma in i nya företagsutrymmen. Och den här hallen så är då uppbyggd på det sättet att den kommer att hyras ut kall till företagen, för att på det sättet så kan företagen drar största möjliga nytta av det här, eftersom man har möjlighet till omsavdrag på energin. Enligt de undersökningar som vi har gjort så finns det också möjlighet att få bidrag på det här. Först då det här normala investeringsbidrag, sen kan man också få omslättnad på det här. Så att med utgångspunkt från det här så borde vi få en hall som borde vara ekonomiskt bärande. Och jag instämmer med Edvin Nyman att det här är ett, som vi ser, ett väldigt bra sätt att få billiga företagsutrymmen, och jag hoppas att det här förslaget ska vinna understöd och att vi också ska kunna utnyttja den här möjligheten på andra ställen, inte enbart i Samsung, utan att vi ska försöka fortsätta på den här vägen. Tack. Tack för den informationen.
är diskussionen därmed avslutad. Och jag finner att fullmäktige enhälligt omfattat styrelseförslag till beslut och ärendet slutbehandlat. Paragraf 26. Avtal för underhåll av enskilda vägar. Diskussion. Kass. Herr ordförande, i det här avtalet som vi har så finns en del punkter som väglagen fortfarande ska handha. Här i punkt 4 finns det vintersandning och saltning. Saltning på vintern är kanske inte så vanlig på de här enskilda vägarna, men dock på sommaren. Det här båda arbeten som förutsätter en viss, ska vi säga, specialutrustning. Och det här tycks gå underlätt för väglagen en hel del om kommun på Navis skulle kunna tillhandahålla det här utrustningen, bilar eventuellt som kan utföra det här arbetet trots att väglagen kanske ska betala. Det här skulle kunna utföras mot ersättning för att det vissa praktiska svårigheter för enskilda väglag att handha det här. Det här är inget förslag om någon ändring, men det här hoppas jag att de ska ta i beaktande i kommunen och se vad det finns för möjligheter till åtgärder. Tack. Diskussionen är avslutad. Avslutad. Och inga avvikande förslag, så är det en enhet om. Det är svar på motion om vägskyltar, Sittra med flera. Diskussion. Avslutad. Och den också enligt omfattad och antecknas som det här givet. Och sen som sista ärende hade kommit in en motion. Pedersöre kommun har under senare år aktivt gått in för att informera med skyltar, informationstalar så resande och besökare ska hitta rätt i vår kommun. En stor brist i denna information som bör rättas till kvarstår dock ännu. Vid Pormovägens anslutning till Riksväg 8 finns informationstal som visar till Bennes Kortesjärvi, men ingen skylt som visar vägen går till Pormo. Denna informationsmiss bör rättas till. Ett tillfälle för att rätta till detta skulle vara när den nya ombyggda vägen tas i bruk sensommaren 88. Kommunstyrelsen bör snarast ta upp en diskussion med vägmästardistrikt i denna fråga. Pormo den 29/2/88, Anders Sjöskog med flera. Denna går som brukligt till styrelsen. Jag tackar fullmäktige och förklarar mötet avslutat. Ja, jag har fått tag på Elsimaj Nylund och Gunnel Sjöblom från Sexjö Martaförening som har varit med och följt med fullmäktige sammanträde vid Pedersöre kommungården. Vad tycker ni nu riktigt om det här beslutsfattas i er i kommun? Är det demokratiskt? Kan ni tycka att det är som det ska vara? Ja, no, vi har ju inte varit med så ofta, men nu tycker jag att det bara det blir roligt snabbt så då det här går det en synlig värde. Ja, nu är första gången jag är med och hör på, men vad ska inte vara bra om det? Kan jag säga något annat? No, hur tycker ni att här kan ni vara med och påverka det beslutet på något vis? Eller fattas allting liksom utanför er påverkan? Ja, det är väl kanske som här nu direkt kan vi väl inte påverka. Men via nämnderna kanske. Ja, no, om vi pratar med våra som vi har valt in här. Vad tycker du? Ja,
kan inte säga så mycket, men jag tycker att, ja. Jag vet inte vad jag ska svara på det här. Ja, det är väl kanske svårt så det är innan direkt att svara på tågade frågor. Vad skulle jag säga mig? Tycker ni att den här fullmäktigeförsamlingen är liksom representativ för kommunen eller ska vi behöva sinna mig folk någon annanstans ifrån eller hur läs har ni? Ja, nu är ju från olika byar så nu är väl kanske bra så det som är. Ja, nu tror jag, så jag förstår så är ju nog invald liksom från alla kommundelar och byar. Tycker ni att det skulle vara bättre om det skulle vara mer åhörare på det här eller att det skulle komma mer ut i TV till exempel där fullmäktige möten vad gör idag? Ja, no, jag var nog förvånad över att inte var så när fler åhörare liksom gör omkring från det som han nämnde till exempel. Det är ju klart att det ska väl vara bättre med mig nu. Vi har ju inte varit affär från sexmartaföreningen i alla fall så tänk vi ska komma en gång så vi ska få se vad det är. Ja, precis så. No det här, om jag ska vara med folk, jag tror ni skulle liksom påverka så att det skulle diskutera mer eller hur läst tror ni skulle vara? Ja, nu kan det hända. Ja, nu tror jag det. Och liksom, jag vet inte, jag tycker man, åtminstone jag ser så, när jag hör på så liksom får jag en annan bild än om jag bara läser i tidningar. Och förstås nätet är ju nog en bra sak och som kan föra ut det här budskapet som de har. Ja, no, då kan vi väl konstatera också att för nätet så skulle vara kanske positivt om vi skulle få någon som skulle läsa upp föredragningslistor på förhand, eller vad tycker ni? Ja, nu skulle det kanske vara bra här. Men det skulle vara något dumt här. No ja, tack ska ni ha. Och det var Peder Söre, TV:s reportageteam, som hade träffat representanter för Säcksjö Martaförening som fanns på plats vid fullmäktige mötet för att titta på sammanträdet på platsen så att säga. Innan vi slutar ikväll så ska jag läsa ett meddelande. Det är Esse Nykterhetsförening som meddelar att man ordnar en skidutflykt till Fors Jannes stuga söndagen den 6 mars klockan 11.00. Starten är från Essegården och det blir servering, saft, kaffe och korvgrillning. Dessutom lovar man gratis lotteri. Och det var allt för oss här från Peder Söre TV för ikväll. Tack för att ni har varit med oss och god natt.